de andra spelarna att de inte ska vara där. Och så kommer knallskottet. Och det landar ju precis bredvid honom. Och vi vet ju det som Staffan Lindeborg var inne på, det som hände på Göteborgsmatchen, Göteborg-Malmö, att det kan bli rätt ordentliga skador om man är i närheten av det där, med hörsel och annat.